Om vi börjar med, vad har hänt med ditt öga? Ah, så fort Henke kom tillbaka till matchspel så fick man hans klubba i ansiktet. Så. Ja, är det inte ett hack i ögonbrynet så är det en klubba i ansiktet. Så. Ja, man får akta sig när han kommer i farten. Men det är ingen fara? Nej, det är ingen fara. Det var bara lite blåmärke. Det börjar nästan bli klisché att intervjua dig inför Mullsjö-matchen, men Mullsjö torsdag. Ja, ja, men det blir kul. De startade starkt hemma första matchen och så gjorde de väl en relativt bra borta match mot Falun, men de vann inte. Men nej, men absolut, det gäller att vi kommer upp till en bra prestation för att slå dem. Det brukar ju vara ganska mycket precis mot Mullsjö, kan du berätta lite? Ja, men det har väl kommit med åren under alla slutspelsmatcher vi har haft mot dem. Så det har vi byggt upp och det är kul, det är sådana här matcher som är roliga när det är känslor och fart och spelare har lite groll med varandra. Så nej, det är bara positivt och det blir en rolig inramning. Ny ledarstab, har du någon koll på vad vi ska förvänta oss av Mullsjö? Nej, det har jag faktiskt inte någon jättekoll på. Man vet att de har sin energi och när de väl får den energin under matchen så kan de göra mycket mål och vara farliga. Så det gäller att dämpa ner den så ska vi kunna ha bra koll på dem. Vad tycker du annars om Storvreta säsongsinledning? Ja, den är väl bra. Två vinster av två... En sadden då, men det är klart att vi hade velat vunnit den också, men det är bra, om man jämför med förra året så är det ju bra mycket bättre. Du har också faktiskt fått chansen att spela lite med nyförvärvet Hampus Arén, vad tycker du? Hur duktig som helst, alltså tar för sig, fysiskt stark, otroligt bollskicklig, så jag tror att han kommer bara växa in i det mer och mer och så det ska bli häftigt att följa hans resa. Vad tror du kommer avgöra nu då på torsdag? Jag tror att det är alltså, det gäller att vara där med skallarna och ha inställningen och har vi det då ska vi vara det bättre laget, men samtidigt är det, de kommer komma hit och vara taggade för att slå oss på bortaplan och så det gäller att vara påslagen och göra allt ordentligt och riktigt så då ska vi vinna. Det låter som det kan bli en sevärd match. Ja, men det brukar vi. Alla matcher mot Mullsjö brukar vi se värda. Det är alltså två lag med bra bolltempo och bra fart och mycket fysiskt spel, så det brukar bli sevärt. Jag tror det kommer bli det på torsdagen.